management konsult, men jag jobbar också som ansvarig för att utveckla nya erbjudanden inom vårt affärsområde Advisory Services. Och vad vi jobbar med, det är strategi, vi jobbar med analyser och vi jobbar med operativa planeringsuppdrag för digitala investeringar. Och det handlar väldigt mycket just nu om förflyttning till molnet och att leva i molnet. Så det är ungefär vad vi gör. Jag har faktiskt fler än två kollegor med mig här idag, men det är bara er jag ska nämna. Jag har med mig en kollega här längst fram, Kenneth Wahlberg, som faktiskt är den som ska ta mest tid i anspråk idag för er. Han är våra mest seniora informationssäkerhetskonsult och jobbar med strategisk rådgivning. Och så har vi Dorothea som är våra marknadsansvariga. Välkomna! Vår Sverigechef Lars Åhvold där som kom in genom dörren. Ni kanske alla känner, som har varit med länge i alla fall. Dorothea ska spela in den här sessionen, så att den som är intresserad av att ta del av den, fråga bara Dorothea eller mig eller Kenneth, så ordnar vi det efterhand. Presentationen kommer att läggas ut. Vi har också en monter här ute, och då är det så här, nu står vi här 2 dagar och vår enda uppgift är att prata med er. Så vi vill inte stå där ensamma, så jag uppmanar er att komma ut och hälsa på oss, komma dit och hämta en sån här fin folder som egentligen sammanfattar det vi ska prata om här idag, så att vi får någonting att göra. Vi står där ute där de här molnen hänger i taket. Så att, ni är varmt välkomna dit och i alla fall dricka en kopp kaffe med oss. Det vi ska prata om idag är skugg-IT och GDPR. Vi ska försöka reda ut de begreppen för er. Så som agendan ser ut idag, så tänkte jag att jag skulle starta med en liten inflygning till varför vi på Enfo tycker att det här är otroligt viktigt och hur det hänger ihop. Och varför vi anser att ni behöver hantera den här frågeställningen, åtminstone skaffa er en uppfattning om hur ni ska förhålla er till den nya EU-förordningen som träder i kraft 2018. Därefter kommer Kenneth att ta över och egentligen prata om metod och lösning, det vill säga hur kan vi på en få hjälpa er mer pragmatiskt med att hantera den här frågan. Och han kommer också avsluta med en praktisk demonstration. Så det startar lite på målfri höjd, men det avslutar väldigt praktiskt då. Vi kommer också skicka med lite saker för er att tänka på härifrån. För 2 år sedan, och det här handlar lite grann om bakgrunden innan jag går in på definitionen av de här begreppen, så initierade vi ett arbete på en del av Enfo som handlade om att egentligen försöka fundera på allvar och på vilken framtid ni står inför och hur vi ska bygga våra tjänster framåt för att kunna fortsätta vara en attraktiv leverantör nu när liksom egentligen hela marknaden är på väg ut med tjänster i molnet. Och vi som är en traditionell konsultleverantör, vi behöver på allvar fundera på hur ska vi bidra liksom med ett värde till er om 10 år, om 15 år, när allting ligger där ute och hanteras av andra leverantörer än av oss. Och då initierade vi ett arbete med att försöka producera en omvärldsanalys. Och vi lade ganska mycket kraft på det här. Det tog oss nästan 1 år att ta fram den här omvärldsanalysen. Och vad den egentligen har lagt grunden för, det är vår nya strategi som vi lanserade internt för 1 år sedan. Den har varit otroligt viktig för oss. Och resultatet av den har egentligen gett oss insikt i att det finns en stor makrotrend på marknaden som egentligen driver på allting som sker runt omkring oss, och det är digitalisering. Och det här känner ni mycket väl till, det till och med kan låta banalt, men för 2 år sedan så pratade inte så många om digitalisering och ingen hade egentligen speciellt stor uppfattning om vad den innebär. Så att det vi ville åstadkomma med den här analysen, det var egentligen att försöka på djupet förstå mekanismerna i digitalisering och vad det innebär. Och det tycker vi oss har skaffat åtminstone oss en uppfattning om vad ni står inför och hur vi ska kunna bidra. Och en komponent i det är just nu det som pågår med förflyttningen upp i cloud. Och det är därför vi ska prata skugg-IT och GDPR. Och därför skulle jag vilja visa en film som jag tycker visualiserar väldigt väl på hur vi ser på framtiden. Thank you.
Så där, det speglar väldigt väl på vad vi tror att vi står inför. Men vi då insåg det här när vi skaffade oss den här insikten om vad vi tror att vi behöver göra, så fattade vi ett ganska viktigt beslut, och det var ju att inte försöka någonstans sätta oss ner internt och skapa oss en uppfattning om vilka tjänster vi behöver bygga, utan vi beslutade oss för att gå ut till marknaden och fråga er då. Så att förra året drev vi ett projekt på NK under 6 månader som vi kallar för VIP-forum, där vi bjöd in 9 organisationer i Sverige, varav en var en befintlig kund, resten var nya relationer. Och de här kunderna ställde vi egentligen en fråga till. Hälften var privata företag och hälften var offentlig sektor. Och vi delade upp de här 2 grupperingarna, men vi ställde samma fråga. Och det är egentligen, vad är det som utmanar er just nu eller hindrar er från att fullt ut gå ut i molnet? För det är det just nu som är den kraftigaste drivkraften som subtrend till digitalisering. Och vad den här grupperingen egentligen svarade gemensamt i de här 2 grupperingarna, det är följande saker. Juridiken är ett hinder för oss. Vad man upplevde, vad man upplevde i den här gruppen, det var en bristande erfarenhet på att teckna avtal för molnbaserade tjänster. Informationssäkerheten var någonting som man oroades för, det vill säga hur ska vi nu kunna säkra vår viktigaste asset, informationen i bolagen, när vi flyttar ut allting i molnet. Och tredje delen var teknisk transformation. Alltså hur ska vi planera för förflyttningen, egentligen cloud adoption? I vilka bitar ska vi göra var och i vilken ordning ska vi göra saker? Den fjärde delen var organisatorisk transformation. Många satt på ett legacy på IT som handlar om att vi har personal som har haft en viktig uppgift om att förvalta vår infrastruktur, och det här behöver vi transformera till att bli någonting annat. Hur ska vi bli en rådgivande aktör på IT för att inte bli utkonkurrerad av de stora globala tjänsteleverantörerna? Och den fjärde var den digitala agendan. Man upplevde frustration i många av de här organisationerna av en otydligt ägandeskap kring digitala strategier i sin verksamhet. Så vad vi har valt att göra inom advisory services, det är att fokusera all vår erbjudande utveckling egentligen kring de här 5 områdena. För det är det vi tror kan bli kan vara bidragande till att ni kan få hjälp i kölvattnet av digitaliseringen. Och vi har startat med informationssäkerhet. Och skälet till det är just nu på grund av att det trycks på frågeställningar kring den nya lagen som införs 2018, GDPR, eller EU-förordningen om man vill välja att kalla det enligt ett svenskt begrepp då. Och då är frågan vad GDPR egentligen är då. GDPR, så som advokaterna och juristerna uttrycker vad GDPR är, som är namnet på den nya lagen, General Data Protection Regulation. Det är egentligen EU:s ansträngning till att skydda mänskliga rättigheter. Det är grunden vad man vill göra. Och det vill man göra genom att skydda personliga identiteter för alla medborgare i de 28 medlemsstaterna. Det som har varit utmaningen med situationen som är nu, det är därför att den här kommer ersätta personuppgiftslagen 25 maj 2018, och det som har varit utmaning är att de regulationer som finns i respektive EU-land var skrivna långt före den digitala utveckling vi ser idag. Jag tror PUL författades på 70-talet till och med, och det var ju långt före till exempel internets framfart. Så att tack vare globaliseringen och de förmågor vi har att kommunicera i molnet, så har nu EU fattat ett beslut om att vi behöver modernisera hur reglementet kring identitetsskydd ser ut. Det är det ena skälet. Det andra är att det är otroligt svårt idag att driva rättsfall över landsgränserna på grund av att alla regler ser olika ut i olika länder. Så vad GDPR egentligen ska göra, det är att samordnar egentligen lagstiftningen inom EU kring det här, så att det är lättare att hantera frågeställningen inom EU. Så den blir tvingande för alla medlemsstater, och den är klar och den finns idag, men vi har en grace period här fram till början på 2018. Det som är den stora skillnaden i den här lagen till skillnad från nu, det är att den, om man får sammanfatta den väldigt, väldigt enkelt, jag tror Kenny kommer prata kanske mer om detta, lite osäker, annars får ni gärna fråga oss i efterhand. Det är det att det ställs ett mycket, mycket högre krav på er som organisationer på att påvisa att ni har vidtagit alla nödvändiga säkerhetsåtgärder som krävs för att skydda personliga identiteter som ni hanterar.
Och gör ni inte det så finns det då viten förknippade som Datainspektionen har rätt att utfärda på er som bolag, som uppgår då till ett maxbelopp på 4% av er årsomsättning. Eller 20 miljoner euro. Det här är mer förknippat till offentlig verksamhet. För offentlig verksamhet är inte undantagen då. Så att det är den ena delen att ansvarstagandet är kraftigt utökat från tidigare. Och det finns också en förväntan på att ni ska kunna påvisa hur ni efterlever den här lagen kontinuerligt och över tid. Så det är ingenting som går att göra i ett engångsprojekt och etablera en process, utan ni ska på förfrågan kunna påvisa att ni hela tiden prövar era säkerhetsåtgärder för att skydda dem. Det är den stora komplexiteten i den här lagen. Det andra är att lagen innehåller en mycket bredare definition av vad persondata är. Vilket innebär att det som man traditionellt sett har sett som persondata är inte det enda som nödvändigtvis kommer betraktas som persondata. Utan den definitionen är mycket, mycket bredare. Vilket gör det här mer komplext då. Så det är en väldigt kort sammanfattning av vad det är. En av de största, eller jag skulle säga så här, en av de mest underskattade utmaningarna med GDPR, det är egentligen utvecklingen av molnapplikationer och tillgången på det. Och den explosionsartade, skulle jag vilja säga, användningen av molnapplikationer som kanske inte nödvändigtvis är sanktionerat av IT. Det finns studier idag som visar att ett genomsnittligt bolag, eller medelstort bolag i Europa, använder i genomsnitt 983 tror jag till och med, molnapplikationer i sin verksamhet. Och de är knappast förankrade eller faciliterade via IT. Så att det finns idag ett stort dolt användande, ostrukturerat användande av molnapplikationer. Och den risken är helt enkelt ohanterad när det gäller den här lagen om man inte tar tag i den frågan. Därför pratar vi gärna skugg-IT som en komponent i att kunna bli lagenlig. Idag är problemet med molnbaserade applikationer det faktum att de är inte speciellt anpassade för företagsverksamhet. Och i den större andelen av dokumenterade molnapplikationer på marknaden så saknas det betydande delar de brister mer eller mindre i många delar som rör både informationssäkerhet och terms and conditions. Alltså legala frågeställningar också. Så det finns ett skäl att titta på de här delarna. Jag ska släppa på Kenneth här som ska prata mycket mer i detalj om det här. Men jag skulle vilja sammanfatta det jag egentligen har pratat med genom att visa den här filmen. Molnet är fantastiskt. Det ger oss möjligheter att skapa en flexibel och effektiv arbetsplats. Tillväxten av molntjänster har de senaste åren ökat explosionsartat. Allt från enkla applikationer för fildelning till stora affärssystem finns nu tillgängliga som molntjänster. Men vad händer egentligen med all information som vi stoppar i molnet? Och vem äger den? Det ökade användandet av molntjänster innebär att mer och mer data flyttas till molnet. Risken för felaktig hantering av personuppgifter och att affärskänslig data exponeras ökar. Dessutom är skugg-IT en stor del av molnanvändandet. Det är tjänster som används på egen hand och är dold för organisationers IT-avdelning. För att skydda individen kommer PUL att försvinna och ersättas av dataskyddsförordningen GDPR, som är EU:s nya lag för hantering av personuppgifter. Organisationer måste nu kunna garantera att personuppgifter behandlas konfidentiellt. Höga viten på 20 miljoner euro, eller 4% av omsättningen, hotar den verksamhet som inte lever upp till förordningen. Allt detta låter säkert komplicerat och överväldigande, men det behöver inte vara så. På Enfo har vi själva gjort denna resa och samtidigt skapat en metod som låter dig ta kontroll över din organisations molnanvändning. Allt för att kunna leva upp till kraven från den nya lagen. Ditt fokus ska ligga på din kärnverksamhet och att ge dina användare frihet att arbeta på ett säkert och effektivt sätt. Gör din resa med oss på Enfo. Hörs jag? Vad bra. Det här var alltså dagens svåraste övning. Flytta mikrofonen. Ja, som Anna sa, jag fanns med som namn där längst ner på den första sliden. Mitt namn är Kenneth Wahlberg. Jag är informationssäkerhetsrådgivare. Senior, sa hon, innebär att jag är gammal. Jag är dock inte pensionär. Och jag har jobbat drygt 20 år inom IT och telekom. De senaste 11-12 åren har jag i mer eller mindre saker jobbat på olika aspekter av informationssäkerhet. Så jag
Tro mig kunna en del, alltså. Det är väl ungefär så. Ska vi se vad som händer. Ja, men det funkar ju härligt, härligt. Skugg-IT, dagens ämne. Jag har ju varit IT-chef, så det här med skugg-IT, när jag börjar höra skugg-IT, vad är det här? Det är inget nytt. Det vet jag, det sysslar man på början på 2000-talet. Vi hade ett eget begrepp för det som vi kallar skugg-IT. Det kallas för JoJo, you're on your own. Men, vi hade ju användare som inte tyckte om det där med fördomsstandard. Mac-användare speciellt. Och då kallar vi you're on your own. Du sköter dig själv, vi tar inte i det med tång. Det funkar ju alldeles utmärkt då. Jag är inte speciellt, jag är inte stolt över det, men det är som en bra introduktion när vi diskuterar idag här. För det här är, vi talar ju här nu om skugg-IT i molnet, va? Och skugg-IT betecknar ju det som kompletterar officiell IT, om man nu ska gå på Wikipedia eller någon av de andra sajterna. Kompletterar. Ni som har läst computersidan vet ju om att ungefär, det var väl förra året som över 50% av IT-budgeten handlades av andra än IT-avdelningarna. Typiskt skugg-IT. Och den siffran är förmodligen inte lägre idag. Vad är det som gör att det här är angeläget? Det är angeläget redan när det är 50%, va? Men det kommer ju sannolikt bli mer. Och det är förmodligen det här. Det vi ser här, ska vi se om vi lyckas få igång den här då. Ja, struntsamt. Den här stapeln här, den mellanblåa här, är betecknad SaaS-tjänster. Och det är de klassiska SaaS-tjänsterna som vi känner till. Det är Dropbox, Box, Office 365, Office 365, nej det finns inte. Men det finns ett antal andra, SAP och sånt där. Den har ökat ganska mycket från 2010 här till vad de prognostiserade 2012. Och det fascinerande är ju det här när man talar med företagen, och Anna nämnde en sån siffra, är ju det att många av de här SaaS-tjänsterna faller inom det som kallas för kompletterande IT. En marknadschef som tycker så här, det tar 30 veckor att få loss någonting från IT. Jag handlar på nätet och så använder våran lilla grupp det. Och så köper man ett system, så kommer det ett annat system där. Och detta är ju så att säga, det är en verklighet för många IT-avdelningar. Det som komplicerar det i dagsläget är just den här frågan om GDPR. Oavsett vem som köper i organisationen, så förväntas organisationen ha kontroll på det för data som rör sig. Tillväxten i företagen, om man säger så här, jag skulle vilja ställa en fråga här, frågetecken här, det är väldigt pedagogiskt. Om jag frågar här en, hur många molnappar tror ni att ni använder i ert företag? Ja, ge mig en siffra. 20. 20, ja. Är det någon av några fler här? 100. 100 där borta. Är det bara två som vågar? Kom igen. 983. Det är någon som har lyssnat, hör jag. Det är precis. Om man tittar. Så här ser det ut, tillväxten i företag. Den siffran som Anna nämnde här var 983, tror jag var, men den faktiska siffran tagen från en av de stora spelarna i det här med skugg-IT i molnet, Netskog, säger att genomsnitt företag på global basis används det 977 molnappar inom olika områden som marknad, storage, you name it. Och i Europa, som är den lägre stapeln där, är det 824. Vi ligger lite efter de andra spelarna. Jag skulle tro att mycket tror jag är i USA som är det globala. Men det som är intressant är vad som har hänt från juli 2015 till juli 2016. Det är nästan en fördubbling. Och jag tror inte att det kommer att minska. Vad är det som räknas in? Det är egentligen alla typer av tjänster. Så att man exempelvis Dropbox. Dropbox kan ju vara tre olika appar. Så att man ska, och Microsoft Office kan vara två, tre också. Så att man, det finns ju en flora av appar under, exempelvis admin-appar och sånt där också, va? Men oavsett vad, även om man säger 100, och jag är ganska övertygad att Rickard drog till den siffran som visste att jag stod och snackade här, va? Han ligger lite lågt. Och då kan man ställa sig så här, det här är Europa då, vad är Sverige då? Vad är det vi råkar säga? De gångerna som frågan ställs till svenska företag, eller när man gör en analys, så är det drygt 1000 molnappar. Jag skulle vilja fråga den lite av den chefen och den säger hon så här, kan du tala om vilka 1000 det är? Sannolikt inte. Så då kan man tänka sig så här, men hur kommer de här in i våra bolag? Någon plockar ju in dem. Moln-apps-introduktion kan jag göra det. Så här ser det ut.
Det är typiskt tre delar. Det är IT som leder in dem. De kallas för de sanktionerade allmänhet. Sen är det businesslärare, det är marknadschefer, det är HR-chefer, det är... Nämn vilken avdelning som helst som har ett behov att göra någonting. Kan gå ut på idag på nätet och skaffa sig stöd. Det kan vara SAP och andra ekonomisystem. Men sen finns det här också som är user-led. Det är alltså, det kan vara privata Facebook, privata Dropbox, privata 4share, privata, väldigt mycket privata. Och det är inte för att jävlas. Utan det handlar ju mycket om att de upplever det enklare att kommunicera med sitt privata konto och ska jobba på kvällen efter att de har nattat barnen. Och sen så går det tillbaks. Och i en värld då man inte behöver ta hänsyn till information som flödar där, då är kanske det någonting ett risktagande företag är beredd att ta. Men i en kontext när företag kan drabbas av böter så är det bra att veta vad det är för trafik. Då kan man tänka sig så här, hur ser fördelningen här ut? Åh, ska vi se. 5% kommer via IT. Det är genomsnitt. 75 kommer via de fiffiga marknadsförarna och säljarna. De som betalar lönen. Så egentligen är det bra att de gör det här. Och så 20% kommer ut användare. Spotify. Snor bandbredd, det är inte så farligt, men det finns ju där. Så vad man säger, om man tittar på den här bilden, så innebär att 95% av de apparna som används utav de här 977 riskerar att vara osanktionerade. Det vill säga, 95% av den trafiken skulle man kunna tro då, som går ut, har vi ingen koll på. Var den landar. Och som Anna sa, 90% är inte enterprise ready. Då kan man fråga sig, vad menar vi med enterprise ready i den här frågan? Eller är det bara en schysst floskel? Låt oss se. Enterprise ready, frågetecken. Det här är från samma rapport, september 2016. När man har tittat på de här. Det här är inte alla saker, men vi kan säga att de flesta apparna är kopplade till marketing. När man analyserar hur det används. Och sen går det ner till collaboration, productivity, och sen mot cloud storage då. Sen finns det några till här, eftersom vi inte är uppe i 977. Och man räknar snabbt. Det här är topp 10 tror jag. Men om man också tittar på något enterprise ready så är det ganska många. Det är alltså 97% av de som marknaden använder som inte är något enterprise ready. Och än så länge är det inget farligt än, för vi vet inte vad det är. 77 på cloud storage. Ja, men det är ju ändå 23 som är det då. Det är ju ganska bra. Men om man då tittar, vad är enterprise ready utifrån ett perspektiv som en av de stora spelarna säger på marknaden? Och de säger så här att dålig eller ingen krypteringsstandard alls. Trafiken rör sig upp och så ligger den okrypterad och klar. Kryptering är de kanske viktigaste momenten att använda rent tekniskt för att kunna hantera det med GDPR. Inga SOC-certifieringar. Det är lite nörd här, va? Det finns SOC 1, SOC 2, SOC 3, det finns HPPI och det finns massa fina standards för teknik. Det finns PCC, DSS. Och de här apparna de klassas utifrån de begreppen. Sådär. Men har man inga SOC-certifieringar exempelvis, då är man körd i Tyskland. Dålig auditloggning. Är det någonting som jag vet att IT-revisorerna och revisorerna ställer frågor om när jag har fått en IT-audit? Ja, och hur ser loggan ut? Säger jag då. Jag kunde visa det som vi hade allting in-house. Men jag hade inte kunnat visa det om jag hade haft en tjänst som inte hade en loggningstjänst. Ingen separerad tenant-data. Det här är lite tekniskt kanske, men vi kan ju säga så här. Att om man tittar på det kravet om rätten att bli glömd som finns i den nya GDPR-lagen. Det är ju fullständigt omöjligt om du inte kan separera datat. Och det är ett krav som lagen ställer. Och det handlar ju inte om att för att du ska kunna klara att bli av med 4%. Utan det är helt enkelt det är ett krav som lagen ställer för att vi ska kunna ge våra medborgare, kollegor inom EU, så att, ta en rätt att bli glömd. Och det är ett sätt att hålla koll på data. Och sen det som jag tycker är en av mina favoritgrejer, det här. Jag måste ta lite vatten. Det är förlorat ägarskap och upplärad information. Hand upp hjärtat. Hur många av oss har läst terms and conditions på de molnapparna vi använder? Från första till sista ordet. Upp med en hand. Jag blundar mina ögat. Nej, ingen. Nej, bra, precis.
Där kan det finnas en del håriga grejer alltså. Och en av dem är förlorad ägarskap och upplärd information. Om jag använder Facebook så kanske jag kan acceptera det. Jag säger inte att det är bra, men jag kan acceptera. Men frågan är om CEO:n i ett bolag kan acceptera det. Att man förlorar rätten att kontrollera sin egen data. Så att man säger så, nu har jag ju målat upp den här fantastiska bilden. Ja, men en del här borde börja svettas, rusa ut, ringa och säga, nu jäklar måste vi börja jobba. Alltså, det, nu är det viktigt. Nu går skam på torra land. Så jag tänkte gå hela den här biten fram. Du vet att du har ungefär 900 appar i din organisation. Många av dem innehåller sannolikt din data. Problemet är att du inte vet vilka det är. Du vet inte vem som äger informationen eftersom du inte har läst terms and conditions på alla de här. Och så har ju EU kommit med den här idén som GDPR. Den 25 maj, då ska man visa efterlevnad på att man har kontroll på det här. Hade jag varit IT-chef och inte haft den kunskap jag har idag, då hade jag hade haft lite svårt att sova. För det här ramlade ju ner på mig tills dess att jag lyckas övertyga min vd om att det är egentligen hans problem. Det här är en intressant elefant att stycka. Och den växer. För varje dag som går så växer den. Om man inte gör något. Jag tror nämligen att det finns angreppssättet för att kapa ner den här elefanten i små intressanta bitar. Jag ser det att det är tre huvudspår man ska köra på. Det ena är, jag kallar det top-down på nysvenska. Det handlar om de klassiska informationssäkerhetsaspekterna. Policies, processer, ledningssystem. Hur många av er har ett ledningssystem? Ett LIS som följer ISO 27000? Eller någonting som ni tror följer ISO 27000. Ja, det är i alla fall några som kör det här. Och det är bra. För har man ett sånt verktyg som heter LIS eller ett ledningssystem, så klarar man en av kraven i lagen som säger you need to have a governance with state of art solutions. ISO 27000 är sedd som state of art solution. Alltså någon som suckar det här bara skönt. Då behöver jag göra någonting fel. Nummer två. Bottom up. Jesus, måste jag ner i systemet? Jo, det här handlar om personuppgifter. Så det, i princip måste ni gå igenom alla era system som ni har, alla era tjänster ni använder och titta på så här, vilken typ av personuppgifter lagrar jag här? Och sen beskriva varför jag lagrar det. Dokumentera. Det här ordet dokumentera kan ni egentligen ta, kopiera själv och sätta in efter varje mening jag säger. Det är dokumentation som är det viktiga. Att dokumentera vad man gör, det är ett sätt att visa efterlevnad. Och så ska man genomföra det som är, det här är fräckt. Privacy Impact Analysis. Det är så här. Företaget ska sätta sig ner och fundera i en stor begåvad grupp av människor och fundera på hur våra användare drabbas om vi sölar med deras personuppgifter. Dokumentera det självklart. Och sen ta mått och steg för att hindra att vi sölar med deras uppgifter. Det är inte en vanlig business impact. Vad händer om vi tappar lite data? Jo, men vi förlorar 3% på bottom line. Och så här, hur mycket förlorar våra kunder? Eller våra användare? Så private impact analysis, det är ett otroligt vackert instrument. Jag rekommenderar det. Det är en ganska intressant övning att göra. Och så det som jag tror är det viktigaste, men som kan i många fall är efter så här. De som hanterar personuppgifter, de inte har deras system. Det är ju ute i organisationen. Det är de som ska göra. Så att här är det här är en renässans för en av mina käpphästar, informationssäkerhetsmedvetenhet. Information Security Awareness. Kampanjer, det är kul. Och det här kommer att vara jätteviktigt. För de tekniska systemen, de kan man alltid få stöd för. Men det här är en förmåga att få mina användare där ute, de som inte sysslar med säkerhet, att tycka att det här är fantastiskt roligt. Så att de inte gör fel, utan de gör vad som är lämpligt. Det är en utmaning. Personligen tycker jag det skulle vara vaskat kul att hjälpa med det.
Och sen är det så här, målet som man ska ha kortsiktigt är att göra en privacyplan. Hur ska vi göra för att kunna visa efterlevnad? Och sen ska man göra det här, bevis på efterlevnad. Vad är det? Ja, det är egentligen att du ska kunna dokumentera och förklara för Datainspektionen när de kommer att vi har gjort det som står i lämpligt och står i vår makt för att göra det här. Och det gör man inte genom att säga att vi har processer, utan det gör man genom att man har data, rapporter, analyser, dokumentation. Och sen det som jag tycker är absolut viktigast. Det här ska funka den 26 maj också, 2018 och 2019. Och nota bene 2023. Så det här är en process. Det är inget projekt, det är en process. Processfrikarna. Det här är big business för dem. Så har ni funderat på det? Börja med processen. För här har ni ju faktiskt kommersiellt stöd via en lag om att det är bra att jobba med processen. Boom! Tick! Tick! Pengar in! Det vill säga, vad är det? Och sen, just det, huvudsakliga strategier. Det finns ju de som är mogna, som har allt det här, alla de här regelverken. Jag kallar dem för informationssäkerhetsmogna inom fnuttar. För då kan man ungefär mena vad man vill. Men vad jag menar med det här är att de som har regelverk och vana att jobba med policies, de ser ju egentligen bara det här som en ny uppsättning regler för hur man ska hantera informationen. Kör det genom sin kvarn, skapa de kontrollerna som behövs, whips, och ut kommer det moniteringsrapport om man har hela den här kedjan. Har man nu inte hela kedjan så har man ju delar av den, då kan man komplettera in den. Så att man riskanalyser, business impact analyser, man ska bara komplettera med private impact analyser. Man ska ha monitoreringstjänster. Så och det är de, och de skulle jag säga, de har ett ganska enkelt jobb, kanske vill säga, men det är ganska hanterbart jobb. Och sen har vi de övriga då, som man kan säga är mer omogna. Jag tror att de ska börja botten upp. Om jag inte har några policy, ta då reda på vilka system jag har. Dokumentera ner vilka personuppgifter som jag har där. I det här breda perspektivet som Anna nämnde. Och så få det på plats och genomföra de här privacy impact-analyserna. För vad man kan visa för en myndighet då är att man har börjat arbetet. Och det är för Datainspektionen som är till. Och det är kanske den viktigaste saken att ha med sig här. De som börjar med arbetet och gör någonting har sannolikt mindre risk för att få 4% i böter. För de här höga bötesbeloppen är förunnat de som fullständigt ger fan i det. Däremot kan man ju få sig en släng av sleven. Ni har inte gjort det här, ni har inte gjort det här. Men då får man kanske ner i en ram och så får man en uppdrag. Förbättra det här, förbättra det här. Så att jag kan inte mer nog stressa, oavsett var ni befinner er här. Börja jobba. Vi har tagit fram en mognadstrappa som löper från medvetenhet till efterlevnad. Jag tänkte göra en snabb exkursion här. Jag ser att min tid rör sig upp. Och herr Olsson är bak, han pekar till mig. Kan jag få en 25-30 minuter? Nej. Men då kör vi. Medvetenhet, vad är det? När du står på medvetenhetstrappan, det är vackert, man kliver upp här. Identifiera och utvärdera risk. Det kan vi hjälpa er med. Vi har tagit fram ett verktyg som heter molnriskanalys. Det är egentligen, man har en sann känsla av att vi har nog det här problemet, men hur stort är det? Så får man en snabb snapshot hur situationen ser ut. Går relativt fort. Och har man bra logga så går det ännu fortare. Sen när man fått den här infrån, då vill man förstå i användaren. Då vill man kanske lägga på det här. För den första tittar jag inte bara på hur mycket data går vart. För att man ska få en känsla. Har vi de här 970 apparna? Eller är vi så duktiga så att alla användare 23 vi har definierat? För då har man ju en kunskap. Men i nästa steg så innebär det att om vi nu har de här 977, vad är det för data som rör sig? Rör det sig några personuppgifter eller är det bara folk som laddar upp egna foton? Och laddar de upp egna foton, ja då är det kanske inget problem. Men det är en kunskap som organisationen måste ha för att kunna visa efterlevnad. Jag säger inte att all data som rör sig här är integritetskränkande. Det kanske är så att ingen data är integritetskränkande. Men det myndigheten kräver är att du ska veta det. När du vet vad som rör sig så kanske du vill påverka
användarna så att de använder rätt appar. De apparna du tycker är bra. Och det kan man göra med olika saker i de tjänsterna som vi har. Där man kan antingen blockera, vilket jag inte tycker om. Men däremot kan man styra dem egentligen. Ja, men vad tror du om den här istället? Det vill säga man börjar jobba med policystyrning, informationssäkerhetsmedvetenhet. Mycket bättre metoder än att blockera. För de flesta branscher, jag säger inte alla. När IT har börjat få kontroll på det här, då kan de helt plötsligt säga, ja men vänta lite här nu, ni använder den här. Om ni använder den här appen istället så får ni bättre effektivitet. Då kan de alltså bli en möjliggörare för affärsverksamheten att göra bättre affärer. Många IT-organisationer ser det som en våt dröm. Det här är ju möjligt att göra genom att man skaffar sig kunskap om vad som händer i trafiken. Voilà, GDPR efterlevnad. I alla fall vad det gäller molnappar. Men min övertygelse är att när man rör sig den här vägen upp, då kommer man inse att det är inte bara molnappar utan vi måste bredda det här. Men då har man skaffat sig ett verktyg som kan visualisera problemet och man kan få mer attention. Därför tycker vi på Enpo, jag personligen, att det här med att börja med molnappar och skugg-IT i molnet är en fantastiskt bra sätt, oavsett om man är en mogen organisation eller en omogen, att faktiskt hantera den här frågeställningen. Och så den här bilden, den finns med i presentationen. Det är det ungefär det jag har sagt, så den får ni av mig. Demo. Jaha. Vad ska jag då dema, hade jag tänkt. Ska vi se igen. Det här är en utmaning. Ska jag logga in först? Ni får inte se. För då kan ni se mitt lösenord. Nej, det kan ni inte faktiskt. Och sen ska jag se om jag kan flytta över den hit. Ja, det här är överkurs alltså. Demojävelen riskerar att slå till. Jag hoppas inte det är fallet. Sådär. Ja, det var ju en perfekt skärm. Ja, men det struntar vi. Vi ser det viktigaste. Jag hade tänkt att visa er det här, men det här är ett verktyg, en partner som vi samarbetar med som heter Netskop. Det har ni säkert listat ut där uppe, va? De är en av de största aktörerna i att analysera data som rör sig till molnet, till och från molnet. Det finns ett antal andra, men Netskop är en av dem. Det jag gillar med dem är att de har ett som kallas för Cloud Confidence Index. De har helt enkelt en bunt med människor som sitter i någonstans i Kalifornien, de vet inte från var, och analyserar appar för att se utifrån vad det är för någonting det är. Menar, var ligger data? Vem äger data? De alltså går igenom terms and conditions och sånt där och skapar en matris med 48 kontrollpunkter för att bedöma om en app är enterprise ready. Så att om det här funkar nu, ska vi se här nu. Ja, i dagsläget finns det 19 432 granskade appar. Uppdaterade i flera olika kategorier här, som ni ser. Och då tittar jag, men nu råkar det vara så att Citrix råkar ligga högst upp till 98. Det är alltså en skala från 0 till 100. Där man kan säga så här då att om man ligger på 75 uppåt, helt okej. Okay. Här ska man inte göra misstaget att gå på de här siffrorna, för att det som är intressant att titta är egentligen hur det ser ut. Vi tar väl den här Citrix då. Man skulle kunna ta Office 365, men det gör jag inte. Vi tar Citrix här. Summary. Väldigt bra bild. Ska vi se om jag kan navigera mig ner här. Ja. Jag tänker säga att det funkar förut. Men vad jag tänkte säga här är att vad de gör är att de tittar på saker som vilka standard stöder de, SOX 1, SOX 2, SOX 3 eller sådana standarder som finns inom HealthCheck. De tittar på vem som äger datat, om det är krypterad trafik, vem som om datat är om det är lätt att identifiera data om man ska ta bort det. De har alltså en lång matris med försök. Och man kan om man vill sen skruva på DLP, Data Leakage Protection System, och också awareness flaggor som gör att man kan styra, antingen blockera sig. Så att det gör man i det här.
Vi använder det här verktyget när vi gör vår målriskanalys, men då gör vi en snapshot på det när vi har. Så att det finns det här. Det gick inte så bra som jag hade tänkt, så att jag släpper den. Nu ska jag försöka ta mig tillbaka till det jag var. Men Kenneth, har en datorn uppställd där ute, så precis. Om du är intresserad av att titta i det här så kom gärna ut. Ja. I montern så har vi den här vi kan visa, och vi kan också visa lite demos kring hur DLP fungerar och sånt här. Och hur man kan konfigurera det. Så att där finns alla möjligheter. Ska vi se vad som kommer här nu. Det är bara för att man ska vara så fiffig. Tre saker att komma ihåg. Anna lovar ju det, jag ska se om jag hittar en klicker här. Jag tycker att det är mycket bättre att använda den. Nej, den har lyckats följa bort. Då gör vi så här. Då ställer jag här. Tre saker kommer ihåg. Ett, starta arbetet. Det finns inget bättre än att starta arbetet. Antingen bottom-up eller top-down. Beroende på vad ni känner att ni är mogna. Är det bottom-up så handlar det om att titta på den data som ni har. Skuggit är en jättebra metod. Eller ni kan börja analysera de verktyg eller de systemen ni har själva. Identifiera vilka personuppgifter ni har. Dokumentera. Och framförallt titta på, är uppgifterna nödvändiga att spara? Jag skulle säga så här. Ni som har en CISO eller en CSO i bolaget. Jag hoppas den personen går omkring och säger så här. Behöver du verkligen spara den typen av data? Min rekommendation är. Gör det då med alla personuppgifter som grundar det. Och sen använder du bara de ni behöver. Istället för att tro att du behöver den här. För börjar ni fundera på om ni behöver den, då behöver ni den sannolikt inte. Och det blir mycket billigare i slutändan. Vi tror att det är bra om man börjar med skugghit i målet. För det är en glömd risk. En okänd risk. Jag är ganska säker på att era användare, om ni inte har blockerat dem, använder de här typen av applikationer själva. Inte för att jäklas, utan för att det är praktiskt för dem. Och det är dumt om man som företag hamnar i skiten på grund av att ens anställd vill göra ett fantastiskt bra jobb. Det är bättre att låta dem göra ett fantastiskt bra jobb än att veta vad de gör. Efterlevnad. Bygg för att ni ska kunna visa efterlevnad. I det här sammanhanget ska jag poängtera en sak. Mindsetet ska vara, tycker jag, bygg en förmåga att hantera data breach, det vill säga att det läcker data. Ha det som mindset när ni etablerar. För att det finns rapporteringskrav som är på 72 timmar. Från det att ni har upptäckt ett läckage. Och för att kunna klara det så måste man ha en förmåga att utreda dem. Så jag skulle vilja säga så här att bygg själva eller tillsammans med era underleverantörer en förmåga att hantera ett data breach. Eller ett läckage. Beroende på vilket språk man vill använda. För då klarar ni av rapporteringskravet. Både till myndigheterna men framförallt till de som blivit drabbade. Jag hade inte tänkt säga så mycket mer. Det är stumma hänförelse. Det glädjer mig. Eftersom det finns så få sekunder kvar till frågor. Jag vet inte vad du säger, herr Olsson. Är det frågestund eller ska vi ta den i montern? Vi kan ta den i montern om det är några akuta frågor som ska lösas. Alla frågor är akuta, för jag gillar dem. Speciellt när du försöker sätta mig på potten. En fråga. Ja? I demon är längst till höger så var det grått moln. Ja, är det, typ av appar som är det är såna som är under utvärderingen och där man inte har kommit så pass långt så att de vågar ta ett tydligt ställningstagande i viktiga centrala frågor. Så att det vi gör är att när vi hittar appar som våra kunder har som inte finns här, för det här det är bara 19 000 appar i den här. Det är mycket mer än vad Microsoft har i sina system, men det är bara 19 000. Så den täcker inte allt, men den täcker de största. Men när vi hittar så, då ger vi dem så här. Ta in det här i era databas. Och så får de börja analysera. Så de har sannolikt en backlog där någonstans.
Och de är inte alla kanske, för de kan ligga i backloggen, men då är de grå. De är alltså odefinierade i något avseende. Man har inte kunnat sätta en siffra på dem än. Observant. Skönt att man kan svara på dem. Ja, då avrundar vi helt enkelt.